heter den, handlar väl inte så himla mycket om filmspång sådär, men det blir väl en metafor för att liksom livet kan vara fantastiskt. Eller vad är det för en? Så som i himlen så också i filmspång, så är det. Det är inte så mycket bättre än det här. Nej, det är utan lunch. Det är det här vi får. Det är som det är. Gör det nu. Marcus Grunegård, ta plats igen. Lika makalöst, inget blir bättre sen. Kom vi gör det ikväll. Vi gör det ikväll. 30 juni, varm rosa natt. Du skjutsar hemma, jag håller dig med. Jag bär som strand, alltings början. Folkskola, gatan, gråp och kokilana. Allt brann i logen på strand. Rätta varann för allt utom varann. Vi rätta varann från allting utom varann. Allting har en början och allt har ett slut. Känns som både och håller på att hända nu. Svårt att släppa taget, svårt att släppa in. Men jag vill inget annat än att få din. Vill inget annat än vad din. Så i Stockholm filmar finns på. Lika färdelös, lika makalös. Det är mycket bättre sen. Kom vi gör det till. Så också i Stockholm filmar finns på. Lika ovärdigt, lika märkvärdigt. När jag tänkt färdigt. Kom vi gör det till. Vi gör det till. Uppsatt hår och djupröga läppar. På morgonen satt du med händerna knäppa. Jag frågade vad är det du sa vad det var. Sen grät vi ett tag, sen fick du dina nycklar. Allting har en början och allt har ett slut. Känns som både och håller på att hända nu. Svårt att släppa taget, svårt att släppa in. Men jag vill inget annat än vad din. Så i Stockholm filmar finns på. Lika värdelös, lika makalös. Inget blir bättre sen. Kom vi gör det till. Vi gör det till. Vi gör det till. Så som i himlen. Så också i Stockholm filmar finns på. Marcus Jägerstedt, det finns ett kraftigt att säga den här veckan. Stora applåder!